Hej. Nu har jag med det här innan det kommer att bli. Jag känner att kameran på den här datorn inte är den bästa. Så att jag kommer nog att använda antingen telefonen eller min andra webbkamera. Det är nästan roligt. Men jag måste testa. Så vad har vi gjort idag då? I morse fick jag faktiskt äntligen min sovmorgon som jag skulle ha fått igår, men som jag inte fick. Det var väl i och för sig att när jag väl gick upp så typ ramlade jag ihop. Jag hade sån fruktansvärd mensvärk. Ja, nu vet ni det också. Så jag sa till Pierre att han fick ta barnen och så går jag och lägger mig en stund igen. Och det gjorde jag. I nästan 2 timmar fick jag sova. Utan en massa barn som kom in och det var ganska skönt. Sen fick jag frukost på sängen. Pierre kom in med våfflor till mig. Det var typ första gången någonsin det händer. Eller första gången någonsin det händer som jag inte behövt be om att han ska komma in. Efter kejsarsnittet så kom han in varje dag med frukost. Men då kunde jag inte röra mig. Samma sätt så. I alla fall så var det fint väder. Vi hade planerat att kanske gå till Lotta Skansen idag, men så blev det inte. Utan vi bestämde istället för att gå till stranden som det verkade lite fint väder. Theo han var jättegnällig hela morgonen. Han har inte velat någonting. Jag har bråkat. Det var inte... Så vi funderade ett tag på att kanske inte ens gå till stranden. Han ville inte äta, han ville absolut ingenting. Men vi slutade åt han lite. Vi packade upp våra grejer och vi mötte upp Pia och barnen och så gick vi till stranden. Första gången, eller ja, förra året var vi på stranden några gånger, det var Theo så lite, men första gången Theo nu. Så vi kunde gå till stranden. Och man tycker om att bada hemma så trodde vi att han skulle tycka om att bada där också. Det gjorde han inte. Han vrålade när vi satte ner honom i vattnet. Så han fick vara uppe i famnen. Vi provade att sätta ner honom i vattnet, bara fötterna. Vi lekte med honom. Nej. Ingenting, han var grät. Men vi fortsatte försöka. Men nej. Han ville inte. Så vi får se om vi ska försöka imorgon igen. Eller om vi ska... Ja, alltså försöka ska vi göra, men... Så imorgon om det blir fint väder så blir det stranden igen. Och eventuellt ska vi åka ut med båten då. Eller inte vi, men mamma och Theo och Pierre åker ut. En liten kort bit bara. Så Theo får värna sig vid båten. Jag tror inte jag och Majken följer med. Det blir lite mycket. Och sen... Ja. Tappade jag vad jag ska göra till vad. Ja, vi var i alla fall på stranden ett tag. Och sen gick vi hem. Jag hade inte sovit alls. Så vid 3-tiden tror jag så klädde vi på oss och gick hem. Och vi kom väl 10 meter så sov han i vagnen. Och när vi kom hem så gick Pierre ut en stund med Theo. Och jag la Majken i sängen och hon somnade här så fint. Du ser att en liten blöja på Theo här skulle kasta iväg den för att gå ut med den sen.
och fastnat i Majkens babymobil med sängmobil. Jag lovar, jag slänger upp ett kort sen. Eller ja. Jag vet inte om ni ser det där, men där, nej, där hänger en blöja. Ja. Är man trött så är man. Ja. I alla fall sen vaknade han hem. Jag övertalade mamma att bjuda oss pizza, vilket hon gjorde. Och sen sen har vi inte gjort så mycket mer. Jag har mest varit hemma. Jo, det här vet du. Vad säger jag? Jag visste. Tjejkompis till mig som jag inte har träffat på ett år. Ganska exakt ett år. Ett år sedan vi träffades här ute. Träffade henne senast. Jag tror det var samma dag eller dagen efter jag fick reda att jag var gravid. Så det är nästan exakt ett år sedan. För 2 veckor sedan. Ungefär var det ett år sedan. Jag fick veta att jag var gravid. Då är det ett år sedan jag träffade dem senast. De var här ute och käkade och skulle sen ner och spela minigolf. Så då tog vi bara ut barnen på en promenad och gick ner. Jag hade jättekul, sprang omkring där och var ett nytt ställe, nya människor. Och det tyckte han var väldigt roligt. Och sen fick han även sitta på motorcykeln. Det var lite läskigt, det var inte lika kul tyckte han. Han blev inte rädd när motorcykeln startade, men han tyckte inte om att sitta på den. Och sen gick vi hem, så har vi lekt lite här hemma. Sen har vi inte gjort så mycket mer. Och nu. Ja, man ser. Han är rätt utslagen. Det är Majken också i vaggan just nu. Vaggan som vi ska ta bort imorgon, för den är för liten. Börjar bli för liten för henne. Hon sover inte där på natten, hon sover i spelsängen då. Ja. Men som sagt, imorgon blir det ett inlägg med den andra kameran. Den här inbyggda kameran var väl inget bra. Min som inte är mörker. I ljus kanske den är bättre, men inte när det är så mörkt som det är i rummet just nu. Trots att jag har lampan där tänd. Ska se här. Ni kan se. Här tittar han på motorcykeln. Här springer han omkring på minigolfen. Ja, det var en utsiktsbild. Ja, här har vi ställt hans matbord. Har vi ställt där ute. Så han och mormor pryttade lite med dukar och ljus och grejer. Och sen, det syns inte på bilden, men han var faktiskt blyfri i över 2,5 timmar idag. Det hände ingenting. Vi satte honom på toaletten och se om han ville kissa, men ingenting hände. Men det är bara att fortsätta försöka tycker jag. Vilket vi ska göra. Ja. Nej. Få lägga mig vill jag inte göra riktigt än, men kanske blir så att jag skriver ett inlägg också i alla fall. Mina döva läsares skull.
Nu fastnar jag på Instagram, förlåt. Men jag kan inte låta bli. Ja, som sagt, imorgon är det inte till Skansen, imorgon är det till båttur och stranden. Men och sen på onsdag kan vi inte gå till Skansen, då ska Majken till BVC. Men på torsdag ska vi till Skansen. Jag tror att jag kommer tycka det är jätteroligt. Jag hoppas verkligen att det blir fint väder så vi kan gå till Skansen och gå till Skansen då. Jag vill verkligen göra någonting ordentligt liksom med familjen nu när Pierre är ledig en vecka. Inte bara sitta hemma eller gå ner till stranden. Det är jättemysigt och det är jättekul att få umgås med Fia och dem. Helt underbart, men jag vill göra någonting med min familj. Skansen är svindyrt, men det är det enda som... Allting kostar mycket pengar. Och Skansen känner jag är det enda som är värt någonting. Det är inte värt att till exempel gå till Akvaria eller Junibacken eller något sånt där. Det är inte värt pengarna. Inte för Theo i alla fall. Men Skansen går han in gratis, Marken går in gratis. Det är bara jag och Pierre som... som får betala. Jag undrar vad fastnar bort för det här världens fetaste mördare. En dokumentär. Det är det jag fastnar på ibland. Eller ibland. Jag tror det inte. Han brukar inte vara sådana här grejer.